Det hade inte funnits någon Euripides eller Sofokles eller Racine, Corneille, Marivaux, Shakespeare, Molière, Tjechov, Strindberg, om det inte vore för Amor. De finns överallt i världsdramatiken och de fyller en oerhört viktig funktion. För det är de som ofta på olika sätt sätter igång handlingen och är den förtrogna till huvudpersonen. Romeo och Julia, Julias amma. Det är Marina i Onkel Vanya av Tjechov. Och sen måste det väl vara Janne Eriksson. Alla ammor han gör i den här fantastiska, som jag har hört talas om, amman på vad det nu är.